De här 12 faktorerna som jag nämner i min bok handlar egentligen om 12 balanstillstånd som jag får återskapa. Ja. Hälsan är inte bara alkalisk kost, om jag tar fram en av de här 12 balanstillstånden, pH-värdet. Ja. Vi vet att kroniska sjukdomar gynnas av försurning, vävnadsförsurning. Lågt pH-värde. Men nu ska jag inte tro att bara alkaliska ämnen hjälper mig att bota alla sjukdomar. Utan det, igen, det är en balans mellan alkaliska födoämnen och syrabildande födoämnen. Balans är nyckelordet och inte bara det ena eller det andra. Inflammation, som jag nyss pratade lite grann om, är också någonting som uppmanar oss att skapa en balans. Ibland behöver vi en inflammatorisk reaktion för att övervinna en infektion. Men om vår kropp är hela tiden i ett inflammatoriskt tillstånd, så är det problemet, för vårt immunförsvar ser inte cancerceller i en organism som är hela tiden i ett inflammatoriskt tillstånd. Så vi måste sänka den här vilande eller silent inflammation med antiinflammatorisk kost, med stresshantering, med yoga, med långa promenader, med förbättrad sömn, meditation. Så socker är den enda boven i dramat, kan man läsa idag överallt, att socker och övervikt bidrar till en högre cancerrisk. Ja, det stämmer, men socker är inte den enda boven i dramat. Det finns många fler. Det finns minst 11 andra bovar i dramat, om man följer min karta med ett vitalfält med 12 faktorer. Och en stor bov i dramat är stress, psykomental stress. Och jag kan ju se korrelationen mellan socker och stress, för att när man äter socker så i min värld så kan man känna sig mer stressad, mer ofokuserad. Du får den här dominoeffekten av det. Så därför och den är så beroendeframkallande. Och jag kan ju också se mycket som jag pratar om på min kanal här, att vi matas med, man tänker på reklamen. Nu har inte jag tittat på tv på 4 år ungefär, men man kan se ungefär reklam och så, att det är fredagsmys som var för många år sedan väldigt populärt här i Sverige. Att då ska man dricka cola och äta chips och smågodis och allt det här. Och då blir folk så här att, ja men vad, hur ska jag göra för att njuta? Då är inte livet roligt längre. Det är lite så. Det är liksom glädjeämnen, eller vi har liksom programmerats eller hjärntvättats med det. Och jag menar, när jag berättar då, många ställer en fråga, men hur gör du då för att tweeta dig själv på en fredag? Och då brukar jag säga det, men jag skämmer ju bort min kropp hela tiden, för att jag anser att jag ger mig det jag behöver hela tiden för att må bra. Jag mår inte bra av att äta socker till exempel, som jag inte äter det heller då. För att jag har ju förstått det här. Och jag hör ju vad du säger, att socker är inte den enda anledningen. Men jag ser också att den har så många sidoeffekter som tar det vidare, så att det blir en obalans i andra leden när man äter den. Så det är ju en stor bov i min värld. Naturligtvis en stor bov, och ett ämne som vi äter i alldeles för stora mängder. Alltså, för att släppa några siffror. För 100 år sedan så räknade någon ut, så åt man i genomsnitt 1-2 kilogram extra socker per år. Och idag ligger vi mellan 50 och 100 kilogram per år extra tillsatt socker. Mm. Och det inte undra på att vår organism inte kan hantera en sån enorm förändring i vår kost, att vi äter idag 50-100 gånger mer socker än för 100 år sedan. Så det korrelerar väldigt bra med det ökade antalet cancerfall under de senaste 100 åren. Men jag vill bara varna att inte tro att det är den enda anledningen. En, för vissa är det en stor anledning. Övervikt korrelerar högsignifikant med cancerrisk. Överviktiga kvinnor till exempel, om man räknar ut, har en betydligt högre risk för att utveckla bröstcancer. Den vanligaste cancerformen, mycket tråkigt men det är sant, i vår tid är bröstcancer. 1 av 8 kvinnor idag utvecklar bröstcancer under sin livstid. Tendensen fler och fler och fler och fler. Så övervikt är en glasklar faktor för cancerrisken, klart.
Men psykomental stress är det också. Ja. Och jag tänker också som jag sa, att äter man socker så sover man ju sämre och man har svårare att fokusera och man kan känna sig stressad. Jag vet ju själv, för att jag har en gång varit beroende av socker, så därför kan jag tänka på, så jag vet ju själv hur jag mådde av det. Och det var ju en form av avgiftning att sluta med socker. Nu fick jag ju då en naturlig hjälp med det, så att säga. Så att jag hade inte den här struggeln med det som man har om man har bestämt för att sluta fast man inte känner det här naturliga, att det är bra för mig. Men det är en kamp, alltså, absolut, det vet jag. Och så finns det ju alternativ till syntetiskt framställda godis med jättemycket socker och färgämnen och allt som är, ja, väldigt giftigt. Ja. Vad är definitionen på ett gift förresten? Mängden. Ja, om jag äter ett par, tre godis någon gång ibland så tror jag inte att det är någonting vi behöver prata om. Men om jag äter en påse bilar och lördagsgodis regelbundet så är det helt säkert en riskfaktor som är värt att prata om. Så alternativa belöningar kan ju vara torkad frukt, nötter, mörk choklad och allt i en vettig mängd. Mängden avgör om någonting är giftigt eller inte. Du nämnde för en liten stund sedan kaffe. Kaffe är inte så dåligt. Kaffe är faktiskt i rimliga mängder någonting som man idag säger har en anticancereffekt. Man har kommit fram till att kaffe stimulerar levern och leverns avgiftning och sänker, alltså måttlig kaffekonsumtion, sänker risken för lever och gallgångscancer till exempel. Så kaffe är inte så farligt. Det är så bra, för jag har fått lära mig att det sänker vårt pH. Det är omdiskuterat och det jag har läst de senaste åren, alltså jag har hört det du säger att det sänker kroppens pH ungefär för 15-20 år sedan. Den nyaste rönen och jag har läst om kaffe är att det inte är så. Att det utsöndrar syror på grund av sin urindrivande och galldrivande effekt och att nettosumman i syra-basbalansen är positiv, alltså att den hjälper oss att bli av med metaboliska syror. Och naturligtvis allt på ett måttligt sätt. I Skandinavien är man i riskzonen för att dricka för mycket kaffe. Ni i Skandinavien leder i världen vad det gäller kaffekonsumtion och det är ibland för mycket. Men dricker man två eller max tre koppar kaffe per dag och lägger märke till kvaliteten, helst espressorostning har jag läst, och med ett glas vatten för att ersätta vätskeförlusten, för kaffe är vattendrivande som man måste göra som man gör i sydliga länder, i Italien och Spanien får man alltid ett glas vatten parallellt till espresson. Då är espresso någonting som jag tror bidrar till ett friskt liv. Det stimulerar gallflödet och leveravgiftningen och är sammanlagt någonting som i måttliga mängder betraktas idag som någonting hälsosamt. Bra Men kvalitet, bra mängd. Inte tänker för du tidigt och inte för sent, så den bästa tidpunkten för att njuta av kaffe är ungefär mellan 10 på morgonen eller förmiddagen och inte senare än 4-5 på eftermiddagen. För det blockerar sömnberedande signalsubstanser i hjärnan för ungefär 6 timmar. Så om jag vill ha en bra nattsömn, då ska jag inte dricka kaffe på kvällen. Det precis det jag tänkte på, för det är väl koffeinet där då som stimulerar oss. Alltså jag tänker, men koffeinfritt kaffe då? Koffeinfritt kaffe får man ju avnjuta. Ja. Underförstått att det är bra kvalitet och att det Ekologiskt är kanske. Kravmärkt, ekologiskt, att det inte är beblandat med pesticider eller med gasol, alltså bensin från billiga billiga kaffesorter rostas med billigt bränsle och då har man giftiga produkter från bensin i kaffet om man köper billig kaffe. Så det ska vara naturligtvis, det ska vara med en gasflamma och inte med billig bensin eller dieselolja. Okej, men jag tänker så här, nu har vi ändå då gått igenom vad det är som är orsaken till, eller orsakerna till varför man får cancer. Och det är så här, som jag sa, och du också säger, det är ett väldigt stort område det här. Men ändå att, och de som har tittat på mig förut vet att jag pratar om socker, gluten, allt det här med gifter och mediciner och allt det här. Så att man tar hand, precis som du sa, att vår kropp är otroligt intelligent och den är självläkande om den får rätt förutsättningar för det.
Och då lever vi inte på det sättet. Vi får inte lära oss heller hur vi gör. Det är därför det är så viktigt att prata om det här, att gång på gång tala om det. Och då är det många som tänker att ja, men då är det inget roligt. Ja, då får man ju välja. Alltså, då blir det lite som du säger att då, ja, du förgiftar din kropp lite hela tiden, lite i taget. Och det är också hur du säger, att desto äldre vi blir, desto större risk får vi att få cancer. Men då tänker jag att då kan vi ju också det att vi behöver inte heller anta att vi kommer att få cancer i takt med våran ålder, om vi då inte, om vi tar hand om våran kropp på det sättet vår kropp behöver. Ja, Eller? eller en alternativ infallsvinkel som jag berättar för alla mina patienter som lever med kronisk cancer. Det är ju ett faktum att i stadium 3 plus eller 4, alltså med en eller fler organmetastaser, så betraktas cancer i hela världen som en kronisk sjukdom. Det vill säga att det inte finns etablerade vägar att bota cancer i stadium 4 med flera metastaser. Så då har man ett nytt mål. Då är målet inte längre att bli cancerfri, utan att leva ett bra liv med cancer. Och jag tror att det är också det som gäller för en 80-åring och 90-åring. Det är att leva ett bra liv med en nästintill en 100% hög risk att det finns redan cancer någonstans i min kropp. Så man kan säga att det är en illusion att få bort all cancer för alltid ur alla människors kroppar. Det är så min berättelse började. Det tillhör nästan vårt liv, eller det tillhör vårt liv att ja, cancer är inte oss främmande. Det ligger som en möjlighet hela tiden i oss. Ett annat faktum är att vi friska människor tillverkar varje dag flera tusen cancerceller. Vad händer med dem? Ja, om vi har ett starkt immunförsvar så hittar immunsystemet dessa cancerceller och äter upp dem. Cancer är alltså inte någonting som faller in i vår kropp från yttre rymden, utan det finns i oss hela tiden. Och lever vi ett koherent liv, alltså i enlighet med våra mål, uttrycker våra emotioner på ett autentiskt sätt, äter bra mat, motionerar lagom mycket och hittar en balans i vårt liv, så har vi en stor chans att leva länge med lite cancer. Och gör vi motsatsen, då har vi en stor risk att cancern gör sig synlig och manifesteras mycket tidigare i vårt liv. Ja, om jag är 90 år gammal och läkaren upptäcker att jag har lite prostatacancer, då är det ingen katastrof längre. Då kommer jag att leva de åren jag har att leva med lite prostatacancer. Det spelar liksom nästan ingen roll. Men om jag har bröstcancer med 40 eller gallgångscancer med 35, det är en stor katastrof. Då har många saker gått snett i min kropp och min självläkning, och jag måste ta reda på vad kan jag göra för att göra min kropp stark igen. Jag vill förresten säga ett ord om någonting som dyker upp som fråga omedelbart när jag pratar så här om livsstilsfaktorer och cancer. Jag är mycket medveten om att det finns barn med cancer och att det finns udda former av cancer som vi har otroligt svårt att förstå vad som har hänt. Varför har den och denna människa fått hjärncancer och levt ett friskt liv? Eller varför får barn leukemi eller hjärncancer i spädbarnsåldern? Jag är medveten om dessa svåra sidokapitel, och det är inte det vi pratar om idag när vi pratar om livsstilsfaktorer och cancer. För de sjukdomarna som jag här som hastigast har nämnt gäller att genetiken spelar en mycket större roll. Men det är inte det vi ska prata om idag. Barncancer är ett väldigt speciellt tema. Förmodligen har fostret då skadats redan under fostertiden, under embryonaltiden, och det har satt fart på en cancersjukdom. Låt oss betrakta det separat. Det är inte Ja, det och vi pratar om idag. det kanske jag får möjlighet att återkomma till dig och prata om vid ett senare tillfälle om du vill det. Kan vi gärna göra. Men det är ett tufft tema och ett svårt tema. Så barncancer, som tur är det mindre än 1% av alla cancerpatienter är barn, som tur är. Så eftersom cancer är en sån stor sjukdomsgrupp, ett så pass komplext fenomen, så vill jag ändå tillägga det när vi hela tiden pratar om cancer, som om det vore ett fenomen. Nej, cancer är mycket komplext, så låt oss fortsätta att prata om cancer som den sjukdom som har livsstilsaspekter och mat- och giftaspekter, och som är det stora problemet i samhället, nämligen
bröstcancer, matsmältningsorganscancer, prostatacancer, lungcancer som uppträder mitt i livet. Det är det jag vill prata om med dig idag, inte de undantagen höger och vänster. Nej. Och jag tänker så här, det som är så fantastiskt med dig och som jag har förstått är att du kan ju då läka de här personerna. Och du får jättegärna berätta om din metod, hur du gör på din klinik till de som kommer till dig med en fastställd cancer och vill ha hjälp. För de kan ju inte få någon hjälp i Sverige som jag förstår, utan de kommer till din klinik i Tyskland. Och kan du berätta om dina metoder då? För att Ja, skänka gärna. lite hopp. Och måste resa mitt pekfinger och säga, jag har aldrig sagt att, att jag kan läka. Nej. Jag är visserligen läkare Ja. på svenska, använder man det fina ordet, men sen gamla tider har man sagt läkaren behandlar och Gud botar. Så vi läkare är inte Gud, vi kan bara räcka ut vår hand och hjälpa till med allt vi har att erbjuda för att möjliggöra någonting som i bästa fall är läkande. Men att läka cancer, det är en stor vision som Och det är mitt ord. Ja, det är så jag tänker att allt är ett läkande för mig genom att ta bort eller tillsätta saker. Så det är väldigt fint bra svenskt att du korrigerar mig där. Tack. väldigt fint svenskt ord, Ja. läka. Det är mer en process än någonting som man har i sina händer och sen har man det för alltid. Ja. Sen finns det på svenska bota och behandla. På engelska the cure, ja, the cure of cancer. Väldigt svårt. Onkologer undviker ordet cure of cancer, bota cancer, eftersom det är väldigt, väldigt svårt definierat. Jag går in på det i min bok, för det är också en filosofisk fråga. Hur många sandkorn behöver man för att ha en hög av sand? Svårt att definiera. När är man botad? Är man botad när man har lite cancer och mår bra och lever ett långt liv? Nah. Alltså, du ser, definitionen för Och bot är som du sa, svår. vi tillverkar ju nya cancerceller Om vi varje dag. tillverkar nya Ja, jag cancerceller, förstår. ja. Så, men jag behandlar Du cancerpatienter behandlar. och jag hjälper dem att leva ett längre och bättre liv. Det är mitt mål.